på den här konflikten med en väldigt fundamentalistisk tolkning av religion, att religionen ska gå före demokratin. Den är, jag menar, lösningen på den är ju inte att fria länder som Danmark, Sverige, Frankrike och så vidare ska gå islamister till mötes. För zoomar du ut lite så är ju islam en av våra världsreligioner. Det är världens näst största religion. Det är statsreligion i många stater. Det är inte att sparka neråt, att ge sig på liksom religionen i sig. Bränner man en koran, tecknar man Mohammed som karikatyr, kritiserar man islam i romaner. Det finns många sådana exempel de senaste decennierna i västerländska länder. Då är det, lagen måste se det som riktat mot religionen. Ser inte du den här risken? Men det handlar ju inte om detta. Alltså, koranbränningar är inte ett yttrande, det är en handling. Att det liksom är en yttrandefrihetsfråga är faktiskt att dra det här ganska långt. Och tittar vi på just vad som händer här med bokbål. Att bokbål, att rena saker med eld, det är någonting fundamentalt i vår kultur. Det är väldigt grundläggande, funnits under ganska många år. Inkvisitionen brände Koranen. Kättarbålen brände både böcker och människor. Häxbålen flammade. När Sverige skulle rena landet när det var samerna, då brände man samernas trolltrummor. Fast det som händer här. Hitler brände böcker från judar. Och men nu ser vi Koranen. Här. Nej, nu ser vi Koranen brännas. Och man kan inte hoppa över det. Ett eget exemplar av en bok som det finns hur många exemplar som helst av. Det är inte så att det handlar om en stat som försöker utrota en religion. Det fanns också hur många exemplar som helst av det som nazisterna brände. Men bokbål Lindberg, är inte yttrandefrihet.